Ja, goddag, det här är Magnus. Jag tänkte att jag skulle då passa på att filma av mina tidigare YouTube-filmer här då, så att jag har gjort tåg här då, så att tågfilmer förut för flera år sedan. Ja, då ska vi se, det ska bli tredje filmen, den här tågfilmen. Nu ska vi se om jag kan lyckas filma tåget samtidigt. Här är lite olika. Så att jag kopplat upp en sån här 50-talståg med sån här rökeffekt i det här. Men det, jag har ingen sånt i det då. Men sen är det 10 stycken sån gamla, jag tror det är sån här 50-60-talsvagnar. De här helt i plåt och så att de är lite speciella tycker jag. Skjuter jag på de tre första då. Sen det var 10 stycken av de där gamla sotterna där. Så att vi ska se här då. Då ser jag sådär, och hej och om jag lyckas. Jag borde lukta på ungdomsket. Det är sån där. Ja, just det. Det är sån där kolgrejer inne liksom. Så att det är lite bra det här ju. Jag ska se. Åh, hej.
Ja, då ska vi se att vi nästa film, då måste bli fjärde filmen. Här kan man då se då en bit på de här gamla filmerna. Man ser att det är 9 år gammalt där, alltså. Det är, man ser så. Men nu har jag samlat dem. Nu ska vi se om det går här nu då. Utan att det krånglar. Det krånglar visst. Oj. Jag stänger av den. Nu ska inte så. Jag ska inte skulle bläddra så här nu då. Va? Så att, kan man se dem här nu då. Ida sommarvisar. Jag ska ta dem på Seppa. Jag kommer att filma av den här surfplattan. Och det får helt enkelt gå bra att göra det. Så att. Här har de tagit de här McClintox-filmerna som man såg här nu då, så att men i alla fall så att det var det så att man ser att det är 7 till 9 år gammalt det här som jag har spelat in förut, och så det är fel, som jag inte vet hur man gör, hur man ska flytta de här filmerna på annat sätt, så kommer jag på lösningen, säger man att jag har en bergsprängare bakom här då, så tror jag att ljudet ska duga alldeles förträffligt, så att men så att ha det så bra.